Så har vi kommit till rambudgeten för 2024. I kyrkokonferensen 2020 så bestämdes det att 2022 skulle rambudgeten eller budgeten vara i balans. Det vill säga att intäkterna och kostnaderna skulle gå jämnt ut så att vi inte fick en förlust. Så har gällt sedan 2022 och så gäller det även för 2024 års rambudget. Det vill säga att kostnader och intäkter balanserar till ett nollresultat. Om vi börjar med intäkterna så har vi överst kyrkoavgifter och församlingsbidrag. De bedömer vi kommer öka något jämfört med 2023 och det är främst på grund av den inkomstökning som sker i samhället. Det vill säga de löner som kyrkoavgiften baseras på ökar något. Sedan har vi gåvor från privatpersoner och församlingar. Den ser vi är ungefär på samma nivå som 2023. Vi vågar inte öka den kraftigt utan den ligger ungefär i paritet med tidigare års budget. Under 2022 så hade vi en ganska kraftig ökning och det beror ju på de insamlingar vi gjorde för Ukraina som vi nu inte ser är på samma sätt för 2024. Sen kom vi till testamenten och församlingsupplösningar. Den är alltid en svår budgetpost utifrån att vi vet ju inte vilka testamenten eller församlingsupplösningar som kommer. De bara kommer. Men vi budgeterar den liksom tidigare till 12 miljoner. Bidrag av myndigheter. Den förväntas öka något under 2024. Och det framförallt utifrån att vi får ett ökat stöd för, eller ökat bidrag från SIDA-medel. Övriga verksamhetsintäkter räknar vi med att de kommer öka något. Och det bygger på att vi gör en satsning på att erbjuda lönetjänster. Det vill säga att vi tar hand om församlingarnas lönehantering. Och även kan erbjuda tjänster inom att sköta bokföring och redovisning till församlingen som har behov av det. Och då behöver vi ta en avgift för det. Och där ligger en intäktsökning under övriga verksamhetsintäkter. Det finns en motsvarande kostnadspost för det här. Om vi kommer till kostnadssidan så den största posten på vår kostnadsdel är verksamhetsstödet. Verksamhetsstödet det består ju av alla de medel som vi transfererar via samfundet till församlingarna. Men även ut till vår internationella verksamhet, våra samarbetspartner internationellt. Här i den här posten ligger kyrkoavgifterna som vi flyttar eller tar in via samfundet, hanterar via samfundet och skickar vidare till församlingarna. Men här ligger också bidragsdelen till församlingarna. När det gäller nivån för 2024 års rambudget så ökar den något och den består till viss del av att vi utökar transfereringarna eller utbetalningarna till våra internationella verksamheter i form av att vi får ett utökat SIDA-bidrag. Vi har också en uppräkning av kyrkoavgiften. På samma sätt som vi hade på intäktsposten så går det den här kyrkoavgiften, den uppräkningen går ju också vidare här och därav ökar kostnaden på just den här posten. De övriga kostnaderna i form av lokaler och fastighetskostnader, material och köpta tjänster, de räknas upp med inflationen och är i princip oförändrade i uttaget. När det gäller personalkostnaderna så ökar de, beräknas de öka med 3,9 miljoner. Och det är framförallt att vi tillägger, förutom då en löneökning så har vi de här tjänsterna som är kopplade i samband med att vi vill erbjuda redovisning och lönetjänster så behöver vi öka på den personalstyrkan så att vi klarar av att hantera det. Så att de intäkter vi gör på i de avgifter vi tar där, de kommer gå till personalkostnader. Så det här ska i
förlängningen gå jämnt ut. Vi ska inte göra vinst, men vi ska inte göra förlust på grund av att vi har de tjänsterna. Så kommer vi till posten pensionsnettot, som är nettot av alla in- och uttransaktioner som har med pensionshanteringen vi gör för samfundet och församlingarna. Den kostar 9,2 miljoner i 2023 års budget och vi räknar med att den kommer vara ungefär detsamma under 2024. Och dessutom då så har vi en 5 miljoner i avsättning som vi gör varje år till pensionsskulden, vi beräknar den utöver det. Den här posten är ju väldigt svår att budgetera. Om man tittar på utfallet för 2022 så är det ju här som den stora avvikelsen ligger. När vi får på grund av inflationen, en uppräkning av våran pensionsskuld. Som egentligen inte påverkar kassan direkt utan mer det är en framtida beräkning som slår på resultatet men inte ger någon kassaeffekt det här året. Men likväl så kommer den i resultaträkningen. I 2024 års budget så budgeterar vi den på lika sätt som vi gjorde 2023. Det vill säga vi räknar inte med att vi kommer upprepa den pensionsuppräkning som vi hade 2022 års utfall under 2024 års rambudget. Så kommer vi till finansnettot och den kan ju upplevas lite svår. Den består ju av ett antal olika flöden av intäktsposter framför allt. Och här har vi avkastningen, det vill säga räntor och utdelningar på våra kapitalplaceringar som vi har i samfundet. Och det är ju medel som egentligen är avsatta väldigt mycket för våran pensionsskuld. Vi har också utdelningar från våra dotterbolag, Derbo och Berling Media. Och den här posten ökar något jämfört med 2023 års budget. Och det är framför allt att vi vet eller har planer på att våra dotterbolag kommer ge en ökad utdelning under 2024. Sen är det alltid svårt att bedöma om den här posten finansnettot kommer öka eller minska. För det är väldigt mycket beroende på den finansiella utvecklingen i omvärlden. Och det vet vi ju nu att den rör på sig ganska kraftigt mellan åren. Vi har hittills haft en mycket god utveckling på vårt finansnetto. Men vi kan inte ta det för säkert. Vi har också en post som heter ändamålsbestämda medel som är vanligt förekommande i föreningar och församlingar. I vårt fall så är det medel som är ändamålsbestämt av givaren i olika slag och då måste man särskilja det. De ändamålsbestämda medlen beräknar vi ökar något under 2024 och det beror på att vi i anspråk tar, det vill säga vi använder medel som tidigare har kommit in och som ska gå till viss verksamhet och den verksamheten planeras att satsas på. Därav ökar ändamålsbestämda medel. Den sista posten som finns med där det står balanserat resultat, den har funnits med tidigare år och det handlar om det här kompetensutvecklingsprogrammet KUP som vi har haft under ett antal år. Det avsattes 20 miljoner för KUP-satsningen och de har inte använts fullt ut utan vi har fortfarande medel kvar och så länge det finns medel kvar så avsätter vi 2,5 miljoner i år eller för 2024 liksom vi haft för tidigare år. Därav den posten på balanserat resultat. Det här gör att våran budget går i balans. Det vill säga intäkter och kostnader balanserar. Och vi får ett nollresultat. Och vi hoppas att det här är en budget som kommer att fungera och följas och vi kan planera för.